Vilken jävla race du tog sist. Ja, helvete alltså. Fan, nu körde ju skjortan av mig. Ja, jag kände bara att... Jag vet inte vad det var, men jag kände mig bara hemma i regnet typ. Ja. Ja, för jag tänkte så här, för att jag, i och med att jag såg att du inte hade bestraffning, så tänkte jag, ja, men jag får satsa på att bli fyra då. Ja. I och med att jag hade Heron bakom dig med bestraffning. Mm. Och så ser jag där på sista varvet att du får en bestraffning, jag bara... Sista varvet, vet du, det är... Ja, oh, fy fan vad dyrt. Då blev det scenario 7, det kan jag säga. Ja, jag förstår. Ja, då var du nöjd. Ja, nej, ja. Gick ut lite i sista kurvan, utöver curbsen bara. Ja. Eller innan sista kurvan där. Ja. Nej. Ja. För grejen var att jag hade ju byggt upp det här gapet på typ 6,5 sekund när du fick den bestraffningen. Ja. Så tänkte jag bara så här, ja, men då... det blir ett bra avstånd, då vet jag i alla fall att jag har gjort mitt bästa. Och så ser jag, och då visste jag att okej, nu när du har en 3, då vet jag att bara det är mer än 6 sekunder så klarar jag det. Ja. Och så bara, okej, så tänkte jag bara, okej, Lukas, ta den över linjen nu bara, ta den över linjen. Ja. Och ja, och så såg jag att gapet växte ännu mer, jag bara, oj. Ja, för fan vad du drog där. Ja, jag hade inte en suck i regnet. Nej. Jaha, det här är lite skumt, man måste välja däckstrategi innan man får se vädret. Ja. Nej, jag tar den vanliga. Ja, jag men. Nej, ska jag gå. Vänta, kom igen. Se på mobilen. Har du någon bra setup här då? Ja, den är väl okej. Okay. Mm. Så. Ska se, och så flygplansläge på. Så, så lägger vi mobilen under soffan här. Så. Mitt största störningsmoment när jag kör är mobilen. Så. Mm. Jag vet att koppla bort den så fort som möjligt. Jag har den ljudlös. Ja, jag satte den på flygplansläge och la den under soffan. Mm. För då vet jag att, för att om jag skulle ha den typ skärmen upp, så ser jag ändå om jag får en notis. Okej. Okay. Så därför lägger jag den där, för då vet jag inte när jag får någonting och jag ser inte när jag får någonting. Aha. Just det. Mm. Ska jag se på hur mycket batteri. Ja, han var inte snabb på mina däck. Nej, men tiden har gått ut. Som det var någon skumgrej. Åh, vi får säkert bli utskickade som oss nu i lobby. Det är många snabba här idag. Mm. Hur många är det? Är det full grid eller? Nej, vi kan se här. Vi är... Åh, äntligen tårt race. Är det tårt race också? Ja. Ja, jag känner verkligen samma sak där alltså. Så ställer vi in bränsle. Jag är så osäker på den här strappen, men jag ska se här. Jag ska bara ställa in den först. Så vill jag nog ha det till och med. Frågan är om jag inte vill ha det så till och med. Jag kör 3-7. Ska jag ändra den till 2,6 till och med. Nej, 2,7 kör vi. Åh, det är så jobbigt med bakvingen, för den kan man inte ändra sen. Nej. Men det ska inte regna, så jag behöver inte så mycket downforce. Nej. Sen kör jag 2,7. Ja, men jag vet inte. Ja, jag kör 2,7. Då vet jag i alla fall att den är säker. Du har väl gjort den så att om du känner dig bekväm. Ja, men jag är inte bekväm med den här. Jag är jätteosäker på den här banan överlag, så att det... Okej. Okay. Oj, så. Jag älskar ju den här banan. Jag älskar att köra på den, men jag är osäker som fan. Okay. Så, nu borde den vara klinisk. Vill du ha strapparna eller vill du ha en egen? Ja, jag har en egen. Jag har nöjaktig. Ja, fan, det tog
lång tid att komma ut. Nu tror jag att, vet du fan om jag hinner tre varv. Jag funderar på om jag ska göra ett sätt på ett försök på mjuka och sen försöka mig på ett försök på medium. Och ska vi se. Åh, fuck, jag kan ha tajmat min utgång jättedåligt här. Fan. Ja, vill ni starta på medium eller? Nej, men jag har, det kommer fyra bilar i den sista kurvan här nu och jag kommer ur depå nu. Jaha. Jag kan inte åka här för då kommer störa någon om de åker ut nu. Så jag måste rulla jättesakta. Och rullar man för sakta så blir man diskad. Det är det som är problemet. Det är ett helt kärvans. Ja, men jag kan sticka nu. Nu har han åkt förbi. Åh, helvete. Det känns ganska stabil ändå. Känner inte att jag får så överstyrt. Jag brukar få sådana problem att jag måste jobba mot, alltså med bilen för mycket. Okay. Och det gör ju att däcken slits som fan. Ja. Så ja, jag vill, vet du det, jag försöker hitta en snapp som inte arbetar emot sig själv liksom. Eller mot mig. Hur fyrhjulsställning. E2. Hoppsan. Mycket knapp här på det. Mycket. Det är tur att det här är första varvet bara. Ganska bra första tid. Han satsar på Öppelyran 24-2. 24-9 tror jag. Åh, vad dåligt. Det är jävligt bra första tid. Så jävla irriterande. Jag tappar bilen i, vad fan blir det? Ut på bakraken. Eller jag gick på gas för tidigt så jag fick invalid. Sjukt irriterande, för det kändes som att det var ett ganska bra varv på gång. Det var en bra varv på det sättet, men jag vet att jag kan bättre än sådär. Ja, men då hinner jag åka ut och köra ett sätt medium nu, direkt. Oj, nu kommer jag dead as cash ut samtidigt här. Ja, men jag tänker att i och med att du sa att du misslyckades i sektor 1 så borde du ju kunna ha ganska mycket tid att hämta. Ja, det finns
är ju alltid skönt. Och jag kom ut framför min gamla lagkompis här. Det var ju trevligt. Alltså. Mr. Charlie. Medium så var. Oj. Ett tips, åk inte. Ja, medium kan bli jävligt sliskigt alltså. Helvete vad har de med. Ja, det finns ju en liten suck att man ska klara sig på, ja, kvala toppen på medium. Ja, men jag tänker att i och med att jag inte lyckades sätta ett varv på mjuka så kan jag spara ett set mjuka och köpa medium. Det kan alltid vara gött att ha ett set mjuka liggandes extra. Ja, absolut. Ja, de känns helt okej ändå. Är det i alla fall genom COPS? Ja, jag är nöjd om jag kommer under 27 på medium, helt ärligt. Jag menar, mer än så kanske man ska sikta på. Jag gjorde 26,6 på medium förut, det är ändå helt okej tycker jag. Ja. Du vill veta en sån sak? Berätta för mig. Park Fermi är inte på. Va? Jag kan ändra bakvingen. Hoppsan. Jag är inte den som klagar. Nej, jag ska inte ändra. Jag har min sällskap här. Ja, man ska aldrig ändra på någonting så här sent. Nej. Nej, det hade jag inte tänkt heller. Nej, det är ju... Jag vill vänta lite så jag får lite mer grepp i banan. Mm. Så hade du gått ut nu så hade du nog hunnit 3 försök, tror jag. Jag är på hotlap nu. Är du där? Mm. Ja, men jag behöver inte. Ja, på medium. Mm. Ja, jag väntade lite. Jag syns så vitt. Oj, Jonathan smällde. Oj, det. Ja, han stod. Och så får jag in värdet i samma kurva igen. Ja, jag har ju en tid på om det bor i alla fall. Mm. Det är bara att dyka in igen. Ja, vad irriterande. Oh. Jävla dåligt. Jag passar på att släppa ut min aggression nu när jag är i depån. Och det är inte du har börjat ditt varv. Nej, jag har inte börjat. Nej, jag ska bara se här. Jag måste bara titta. Jag vill bara säga att vi har typ exakt samma sektor 1. Ja. Och då var ditt med dåligt också. Fan. Ja, jag har full fyrställ i kurva 2. Då var det jävligt imponerande att du fick till en 25-7 kan det här. Ja, men vad fan, Niklas förväntade sig att jag skulle ner på 25,5 bara, så det är väl klart. Det ser ju jobbigt ut nu då, men det... ja, jag sätter på, nu väntar jag. Jag ska åka med dig på ditt varv. Sekund upp. Det såg jävligt fint ut faktiskt.
Oj, oj, oj. Det där var ett bra varv. Helvete. Shit. Jag åkte med på det där. Helvete vad du satte ihop det bra. Hyfsat allt här. Ja, då får jag starta på de här läggen. Ja, och sen inte det banan. Kan bli snabbare. Ja, det är klart. Så att om du bara kommer in snabbt nu och lägger på ett sätt nya, så är det absolut ingen omöjlighet att du förbättrar det. Nej, fem minuter kvar, det är väl ingen kvar. Jag satt och tittade på din eller på ditt varv, och så jämförde jag, och så såg jag att du matchade Purple Lila i mittsektorn. Ja, jag gjorde det, ja. Ja, och hans sektor Purple Lila har snabba sektor 1. Ja. Gringola har snabba sektor 2. Okay. Och du har snabba sektor 3. Ja. Men du tar, oj, nu hoppar Björkman upp till tredje plats här. Oj, ja. Men han är inte lila i någon av sektorerna. Men alltså Gringolas mittsektor är 2/10 snabbare än din. Helvete vad han har nailat den. Mittsektorn, ja. Där tappar jag lite i den här långa. Ja. För du har långa högen. Ja. Ja, vad fan heter den? Loffield heter den. Ja. Om du menar den långsamma i början på sektor 2. Ja. Ja, Loffield. Ska se när fan man ska åka ut. Men det var ju jävla, det var fan ett bra varv alltså. Ja, skapligt. Ja, det finns ingen anledning att vara missnöjd över det. Nej, jag tror inte det. Vad har du gjort i TT, vet du det? Oj, 24-6. Mm. Ja, jag tror att du kan komma ner på det. Helt klart. Ja, det borde man kunna. Ja, det är så som man gör. I alla fall en 7a tänker jag, för att jag tänker din sektor som såg, eller som var långsammast då, det var ju mittsektorn. Ja. Och jag tippar väl att du kan komma ner på Gringolas tid där ungefär, det är ju 2/10 snabbare, så att ja. Nu åker jag ut. Som jag ska prova att sänka framvingarna, tänker jag. Det är framvingen. Jag ska dra ner mitt bränsle ett steg. Mm. Det är svårare att sätta ihop de här med för sig. Nej, jag skiter i det. Nej, det är dumt att ändra på ett vinnande koncept. Ja. Jag hade tänkt att köra 1-7 egentligen. Nu kör jag 2-7. Det är bäst. För det vet ju att du kan lyckas med liksom, så att det är ju dumt att prova sig på något annat. Mm. Och jag kommer få perfekt utgång på mitt utvarv här, tror jag. Alltså. För Danne passerar nu, min teamkompis. Sen har jag lucka. Ja, åh vad bra. Åh, jag tajmade där så bra. Kom ut mitt i en tom lucka. Asså. Ja. Fast då kör jag en bil som tar kurva 1 nu. Men om jag släpper honom så har jag lucka så. Men jag behöver inte släppa honom än dock. Nej. Det bara ser så att jag inte gör någon tow här. Sista. Jag vill bara inte behöva vara liksom, du vet, mitt i trafiken och så. Så därför drog jag ut lite tidigare. Ja. I och med att jag inte har något varv än, så vill jag inte riskera att bli störd. Ja, det är klart. Jävla vi sista här. Kom igen nu, gubbar. Jag hoppas att Danne är på ett flygande varv nu, för han sa att han skulle dra mig om han lyckas, eller om vi kommer i ett sånt läge. Okej. Okay. Och han är den bilen framför mig nu nämligen. Aha. Hur är det kors? Ja, det är nog folk som släpper av i sektor 1. Eller när de kommer ur depån, tror jag. Ja. Åh, vi är så bra läge. Åh, vad jag hoppas att Danne är på ett... Nej, jag kan inte vrida upp nu. Åh, vad jag hoppas att Danne är på ett flygande varv nu. För då kommer jag få så bra sektor 1. Aj, han dök in. Helvete. Om jag hinner, det är en och en halv minut. Ja, ja, herregud. Jag börjar mitt varv nu. Kom igen, Lukas. Jag går igenom kurva 4 nu, tror jag det. Ut på första delstrakan. Jag säger till om jag kommer ikapp dig. Ja. Det
Kändes som en ejlade loffil. Alltså nu kommer jag mot kops. Och jag får en valid i fucking maggots. Åh, det är så irriterande. Nej. Ja, nu blir det starta sist och det är ju fantastiskt härligt. Jag älskar att starta längst bak. Nu är det sista varvet. Menar bara. Jag hejar på dig. Åh, jävlar. Nej, jag är grön. Jag var på toa bara. Ja, faktiskt satsa allt. Jag var väl 600 delar upp. Jag snurrar Magnet Spectrex. Ja, det blir nog en tredje plats för dig nu. Jävlar. Ja, jag startade sist. Jörg Malmen. 24-3. Han är sliskigt snabb på ett varv, den gubben alltså. Han har bara haft lite problem att hålla upp till racen, men när han väl gör det så är han äckligt snabb alltså. Fråga om inte han är den som kan utmana Purple Lila, helt ärligt alltså. Men du, har du sett? Vadå? Nicolas Latifi. Ja, men det är bara bugg så, för att fylla så det ska se ut som att det är fullt. Aha. Men ja, fy fan vad irriterande. Åh, vad det där. Åh, den här banan vill man inte sorta sist på. Nej. Ja, för mig spelar ingen roll. Jag kan ju köra om oavsett liksom. Du vet mediumdäcken, de går ju typ hela resistansen. Ja, inte in på någon hårdare något. Du vet dock att jag är jävligt dålig på att hålla över mina däck. Så att säg inte ja. Så när du pratar med mig. Ja, men du kommer 10 varv på så sätt. Ja, men jag kommer starta på medium. Det, ja, egentligen. Men det värsta är att ryker någon fram vingen i de första kurvorna här. Då har du ju inga alternativ. Hårda, det är inga alternativ att köra på här. Fast är det inte det? För att jag tyckte de som körde på hårda igår verkade vara ganska bra fart. Alltså, jag kommer en hel resistans på mediet. Jag kan inte hålla liv i mina däck alls. Så att det är... Okej, jag ska inte säga så mycket. Jag höll i mina mediums 23 varv förra racet. Okej. Eller ja, höll i. Jag körde 23 varv på dem i alla fall. Ja. Jag gick in varv 9 och gick in sen i en varv 22. Nej, 32. Oj, ja. Det är en ganska hyfsad mittstint alltså. Min tanke var ju så här, för då han sa att det skulle regna tidigare än vad jag hade tänkt. Så jag tänkte att jag skulle gå på soft och sen inters då. Men så kom, och så råkade jag ta mediums. Men det var ju jävla tur att jag gjorde det. Och det ser ju inte, vädret ser ju inte lovande ut alltså. Nej, det gör inte. Men det ska faktiskt Bli finare sen i slutet så att det. Problemet, jag blev osäker på om jag vill starta på medium nu verkligen. Nej, jag gör nog inte det. Jag tycker soft medium är. Men för grejen är att mina starter är ju jättebra. Så det finns ingen mening för mig att inte starta på mjuka. Nej. Alltså jag kommer ju ha jättefördel med så här fräscha mjuka. Tänker jag. Och i och med att jag kan starta bra på slitna däck så blir det ju bättre på
Ja, jag kör på soft medium. Ja, det gör det. Kolla, nu var det ju en fördel att jag sparade ett set mjuka. Ja. Ja, nu har det. Två McLaren framför mig. Jag kan nog åka en hel del spana. Ja, jag drog i 27,2 tror jag. 28. Jag vet att när jag går in i tire save mode så lägger jag i lean. Och då vet jag att jag lägger upp lite bränsle i bilen. Så att det... Okej, ja. Och genom att det ger lite extra traction control. Och då spinner man inte på hjulen. Nej, det är klart. Jag ska köra rätt ifrån ingen. Den har jag tränat på. Ja, den är... Men är det verkligen värt att ändra det så här sent alltså? Nej, men jag har kört det. Jag har ändrat sent till 2 ifrån ingen. Jaha. Tiden har tänkt ett. Ja, då skulle du egentligen nästan testa det sista försöket på i kvalet. Mm. Så du visste om det vilket som var bäst. Ja. För nu blir det så jävla och så bara fan, känns det verkligen bättre eller bla bla bla. Men är det klockan räknat ner? Åh, vad fan. Valin är ju med. Han är ju, han kommenterar ju, men han har ju sett in som förare ju. Så han startar ju bara, åh fan, hoppas han fattar nu att han inte ska rulla. Han får inte bryta heller, han måste bli diskad typ. För att om han bryter så blir det ju safety car. Ja, precis. Och han startar ju precis för mig också, så hoppas inte han får för sig något jävla dumt nu. Mm. Ja, titta, det går ju ändra vingar hemma alltså. Kom igen nu Lukas, nu är det speed. I am speed. Min Ferrari-hjälm är på. Min Ferrari-tröja är på. Kom igen nu bara. Kom igen nu Lukas. Dit hjälmen. För jag vet att jag raukas precis framför mig. Och han vet ju att jag startar bättre än. Nu smäller det. Och det kommer smälla där, tror jag. Nej, det gjorde det fan inte. Oh my god. Men hallå, vad händer? Och så får jag illegal. Du måste skämta. En jävla karismatik. Jävla karismatik och så. Ja men ja. Kendi, du har skadad vinge. Du har ingen mening att rejsa mot mig nu. Och hur råkar du snurra? Men du, vad fan gör han? Charles, och i helvete. Ja, nu är jag sist. Han går in och... Den där var inte okej. I min kameravinkel i alla fall. Oh. Ja, nu blir det medium till mål. Jag råkade ju snurra Burling. Det var ju det var så dumt. Det blev så dumt där i starten, för jag var tvungen att sakta ner, så skulle jag... Min teamkompis skulle in. Ja, jag såg det. Han höll på att rejsa med mig med vingeskåren. Ja, jag med. Jag är också stå rejs. Men, ja. Jag menar, det finns ju ingen mening för honom när han har liksom hela vingeskådan... Jag kan inte prata. Hela hans ena sida på vingen är helt borta. Då finns det ingen mening för dem att sätta upp mot mig som kommer med hel vinge. Det är bara patetiskt. Ja. Ja, jag har klättrat lite i alla fall. Där höll jag på att tappa det helt. Jag kommer att släppa Belling om han kommer ikapp mig nu.
jättemycket. Det kändes lite bra att hamna med min snurr där, men det var ju så jävla mycket kaos och det blev ju bara fel. Min setup är jättesvårkörd. Ja, men. Fan, ska jag ta ett i framhängning? Ja, det gör jag. Det ska jag göra. Nu ska jävla ska vi åka. Köra bil. Nu ska vi köra satan. Jag ska också byta till ett sen när jag går in. För jag känns lite jobbigt att köra med två faktiskt. För så jag vet inte fan om det är rätt håll att gå neråt. Egentligen inte. Nu har jag gjort det redan. Nu är det kört. Om jag menar, ja. För du har ju testat det, men jag vet inte fan om för mig om det är, om jag egentligen ska gå upp till 3-7 istället för 2-7. Jag har inte testat från varv 3. Nej, det är sant kanske. Men jag tror det. Nej, jag ska ändra sen till 3-7 för 2-7 känns inte rätt alls. Helvete vad den är svårkörd min bil. Vad fan händer? Jag har ingen vingskada heller, så det är inte det. Vad i hela helvete har det hänt med min bil? Det är det som är bra att starta på soft. Man kanske inte är helt rör. Man går in och byter till. Fuck. Ja, det är, jag ska väl säga att det är ett rent helvete att köra den här Ferrarin just nu. Alltså, är det ja, det är helt omöjligt. Den jobbar emot mig hela tiden. Vilket gör att jag inte kan pusha efter bilarna framför, för jag litar inte på bilen så mycket. Det är inget bra. Nej. Det är mest genom S-en som jag märker att det är jobbigt. Men nu satte jag dem faktiskt ganska bra, men det är... bara lita på min talang. Jag tror att det är ganska stor chans att det blir safety car här alltså. Får gå om då, teammate. Är det lite Rosberg Hamilton där bak nu? Ja. Han har soft på, jag är med. Han också är inne varv innan mig. Mm. Men fan. Redan. Där är det. Nu börjar den kännas bättre, desto mer det går alltså. Det är genom Beckets, det är så jävla jobbigt att hålla bilen alltså. Det här var ingen bra, fan, redan en trea. Jag har en varning bara tror jag. Nu ska jag inte säga för mycket för då kommer jag få karma rakt igenom. Jag börjar åka snabbare och snabbare hela tiden nu. Mm.
Det är problemet, jag jagar ju Larsson på medium, men problemet är att han har ju sån jävla draghjälp av Charlie alltså. Har han det? Ja. Och jag är inte inom DRS:en, jag är 1,3 bakom. Jaha. Så jag... Så han får ju sån jävla draghjälp på rakerna, men jag plockar ju in i kurvorna hela tiden. Men nu kommer vi liksom ut på en rak här utan DRS, så då är det ju klart att han får sån jävla draghjälp. Ja. Han är ju inom 7 tiondelar, jag är ju 1,3 bakom, så att det... Jag får bara hoppas att jag kan sätta Magnussen Beckets nu. Ja. För då kan jag ta honom. 1,1 nu. Åh, jag gör ju inte det. Jag har ju Börling bakom som nailar allting hela tiden. Ja. Han är ju sliskigt bra den gubben. Ja, han är dubblig. Och där fick jag en varning till. Genom clubs. Nu är USA. Nu borde jag få deras, jajamän, äntligen. Och han har inte deras. Nu kan vi börja jobba på riktigt här. Och så får jag en trea där. Fan. Den var sketchig när de körde ner, men det gick. Lite sent dyk, men det blev ingen kontakt. Han behövde väja undan. Nu har vi Charlie framför oss. Ja, vit hajen framme. Vit hjälmen. Åh gud, fuck. Det är Heran som åkte av. Nej. Jag är 11 nu. Nej då. Ändå tagit 6 platser sen starten. Ja, det är grymt. Jag är inte nöjd här. I want more. Jag är inte heller nöjd med den här skivet. Fan, han åkte av igen Heran här. Det var inte roligt. Han överhettade däcken. Förmodligen. Oj, där rök Charlie. Alltså. Så in i helvete. Men jag tror han kan ha räddat det ganska bra dock. Men han åkte av. Ja. Men jag är 10. Det är bra. På medium däck. Nej, mjuka. Jag tog mjuka till slut ändå. Mjuka. Ja, men det gjorde du nog fan här. Det tror jag också. Nu är det dags att börja jaga på riktigt här. In i depå. Medium till handikappade allihopa.
Men jag är inte tillräckligt nära, jag är 4 sekunder bakom. Så jag ska kapa gapet lite. Men jag har bilen närmast framför er på medium, så att det är inte lägen, men jag plockar in tid. Ja, du gör det. Ja. Åh, yes, jag tror att hon är UDRS nu på bilarna bakom också. Fy fan vad bra. Jag vet inte. Oh, ja. Oh. Nu börjar första bilarna gå in i depån. Ja, anar det. Ja, men de är längre fram än mig. De racear inte jag mot. Nej. Det var Jonathan och Björkpalme som gick in. Okej. Okay. Och Purple Lila. Och de racear inte jag mot. Inte just nu i alla fall. Nej. Så det finns ingen mening för mig att agera mot samma som dem. Va? Jag gjorde väl det. Ja, men det finns ingen mening för mig att hålla på och försöka göra någonting som ska svara mot dem. Nej. Jag ska se vad mina däck ligger på. Men det är en bra indikering. Nu börjar slåskillarna gå in. Ja, vad ska jag se. Nu kommer den någon som de närmare dem. Mitt vänster... Fast desto längre jag kan stanna ute på de här däcken, desto snabbare kan jag ju... Eller desto snabbare kommer jag ju vara på medium sen. Ja. Därför så... Mitt mest slitna är bara 51, så jag har ju några varv till att köra egentligen. Det är ändå okej, tycker jag. Ja. Om man tänker till mig. Alltså de andra däcken är inte så uppe på 50. Och jag har kört 10 varv på de här då. Ja. Så det är nog inte... Och Danne gick in nu, så jag kör 11 varv på de här. Ja. Jag ska boxa det här varvet nu. Varv 11. Nu lägger vi 9:ans växel istället. Yes. Jag ligger tvåa nu. Gör det där, grymt. Charlie verkar klara sig ganska bra trots sin snurr. Helvete, det var när jag drar på mig en trea till. Okej. Okay. Han ligger bara två platser bakom. Oj, nu kommer Larsson. Ja, jag är nöjd med min första stint. Det skulle nog vara. Kommer ut då. Jag ska se. Jag kan inte se det på den grejen längre. Jag vet ju inte riktigt vem jag rejsade mot heller, så det är ju... Nej, det är klart. Jävla svårt riktmärke att veta vem man kommer ut vid. Vad satt Purple Lila för tid? Nej, jag såg inte det tyvärr. Jag ska se. Ja, Jonathan gick ju in först av softåkarna. Tog de? Nej, jag tror de tog nya eller gamla mediums. Vad fan, jag kommer ut för er nu. Kolla, jag kommer ut precis för er. Oh, jävlar. So it's hammer time. Fan, det är rest nu, det var ju inte. Ja, jag har det. Det är bra. Ja.
Här märker man skillnaden på nya, nya medium. Ja. Jävlar vad jag drar direkt alltså. Ja, ja, grymt. Synd att ni inte kom ut närmare, för då kunde jag dragit dig. Ja, jag gick precis som han. Ja. Ja, men jag tänkte, hade du kommit ut närmare bakom så kunde vi dragit varandra ikapp de andra. Ja. Jag får bara hoppas att när de andra går in att jag känner lite på det. 30% vänster fram. Ja, och du har kört 12 varv. Nej. Ja, jag var inne varv 2. Började med varv 3. Ja, så du började i 10:e varv på dem nu då, helt enkelt. Ja. Mm. Jag är klara 10 till. Ja, då sliter de ungefär 3% per varv. Ja. Och jag menar, bilen kommer ju bara bli lättare, så det är ju... kan ju gå ner i det här slitaget. Ja. Ja, jag har ju inga två, jag har inte de långsammaste framför mig direkt, det kan jag inte säga. Raukas. Och sen Danne. Nej, precis. De gamla McLaren-rävarna. Nej. Och där behöver jag släppa av genom kops. Aj, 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 aj. Titta vad man tappar på att bara släppa av en sekund genom kops. Jag tappade 1,5 tiondel till dig genom att bara släppa av en sekund. Ja. Det är sån skillnad. Eller, eller släppa av och ta en säkert. Ja. Eller kör av. Ja, verkligen. Jag har exakt samma gas som jag hade till Danne innan det påstoppet. Oh, så att det är 8 sekunder. Eller ja, det är 7,5 nu, så jag har tagit in lite, tror jag. Jag väntar ju på att de andra framför ska gå in. Han, du ser vad du gjorde för varv? Nej. Kan du kanske komma ihåg och kolla det nästa varv? Jag vill bara se vart vi ligger i skillnader tider. Helvete, jag börjar plocka in på dem framför nu. Eller i alla fall på Raukas mest. Ja, en på nya softan eller medium. Jag vet inte riktigt, jag ska kolla det strax här. Han borde ju varit inne samtidigt som Danne, misstänker jag. Och han har ju ingen draghjälp av Danne heller, det är ju fantastiskt. Ja. Alltså jag hade inte gnällt över en safety car nu alltså. Nej, det hade jag inte gjort från varvet. Jävlar, vad jag tågar på nu alltså. Ja, jag försöker komma i kapp dig, men det går inte. Nej, ja. Åh, nu kommer jag få en bestraffning. Fuck. Jag har 6 sekunder. Ja, men jag försökte släppa ut bilen så att jag skulle kunna tappa tid och inte få en bestraffning. Ja. Ja, en 29 blankt gör jag nu. 28-7. Jävlar. Oh. Helvete vad släpp jag fick där. Tror att jag var med på det, för jag kände det direkt att nu släpper det. Åh, det där var läskigt. Vi har snart i DRS. Ja, vi behöver inte sätta upp fighter mot varandra kanske. Nej. Vi kan snarare hjälpa varandra att ta oss in i en annan fight. Absolut. Men jag måste ta det mer lugnt genom den kurvan. Han är bara 4 sekunder framför knappt nu.
plockade in ungefär 1,3 sekunder på honom. Ja. Och jag tagit in ofantligt mycket tid på Danne också. Så. Ja, nu är Börling inne. Problemet är att han lägger på mjuka nu alltså. Han startar på medium. Ja, nu gäller det att dra alltså. För han kommer vara sliskigt snabb. Jag menar, han är ju fan snabbare på jämna däck och nu är han på snabbare däck. Ja. Det är hellre att trycka på nu alltså. Ja. Jag ser honom där framme. Kom igen. Åh, jag fick en varning där. Ja, du kommer ja, du är inom DRS nu. Bra. Tack. God dig, äntligen. Ja, jag trycker på. Du fick DRS nu, va? Ja, jag släpper. Jag tar lite ERS för att... Ja, jag släpper. Jag släpper om du kommer nära. Hoppa, misstag. Ja. Jag tror att du kommer kunna ta mig på nästa raka. Så håll ut. Ja, jajamän. Och Charlie är det på. Wow. Och det är många är det på nu. Hur är många är det på nu? Det kommer en. Ja, du klippte honom också. Åh fan, nu kan det bli riskigt med att släppa så. Och han är på mjuk också, aj. Gå på innan. Ja. Så ska jag se. Åh, han dyker. Det här kan bli jobbigt. Oh my god, vad nära jag var på snurra. Helvete. Åh. Jag tog för mycket Kirby Loffield. Åh, vad jag tappar på det där. Oj. Och nu, jag kommer helt ur flow nu. Åh, vad jobbigt. Åh, det är så irriterande. Jag är helt ur flow nu. Jag är dock inom DRS. Det är ju alltid något. Fuck. Det förväntar man sig väl sig nästan. Och titta Börling nu. En blank 28 gör han. Oj. Jag har ingen på i din DRS. Bra. Fan, vithjälmen har ju inga bestraffningar. Det är jobbigt. Jag har 6. Jag har 9. Oj. Han har 5. Ja, han har fått speeding in pitlane då. Åh, jag tappade deras nu. Jag med. Ja, jag kommer bli omkörd nu så. Oj. Bärling. Han har lämnat och inte ens brytit, så att han har nog nätverksfel. Ja, det är han, ja. Okej, vi har ett... Okej, för att Larsson har nya mjuka, men han har inte kommit i kapp någonting än. Han har tappat den tiondel. Ja. Åh, jävlar. 27-8. 29-9. Oj. Och jag är på. Ja, jag är helt ur flow nu, alltså. Helvete.
Ja, det är sliskigt. Nu är det inte kul längre. Nu är jag helt... Nej, jag vet inte vad som har hänt alltså. Men jag lyckades hålla undan viken med den här gången i alla fall. Ja, just det. Jag måste ju fan ligga i li nu också, för jag måste spara upp lite bränsle. Så, ja, men jag ligger och sparar lite av allting nu. Oh! Helvete vilket snap jag fick. Alltså, fick du det? I Loffield. Jag stod ju åt fel håll nästan. Helvete vad han drog. Min bakända var ju inte på samma ställe som den jag ville att den skulle vara så. Jag förstår. Ja, nu blir jag nog omkörd av Vitilmen tror jag. Jag placerar mig bara mitt i banan och hoppas på det bästa. Han kommer inte kapp tillräckligt mycket. Oj, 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 ja, det är... Åh, nu fick jag ett snap genom den också. Genom Vejshikana. 28-9. 31-2. Åh, jävla Larsson har ju plockat ikapp. Larsson plockade ikapp 3 sekunder på det varvet. Och vart är Lenhamn då? Han ligger 13 nu på nya mjukan. Han är 3 sekunder bakom mig. Oj, oj, oj. Helvete, han var ju 7 sekunder bakom alldeles nyss. Oh, han är ju ingen idé att sätta upp fight emot egentligen. Nej, jag vet inte vad jag håller på med. Jag kör så riktigt, riktigt dåligt nu. Jag blir inte förvånad om jag snurrar snart. Jag håller mig faktiskt 2 sekunder från banan här. Ja. Oh. Med okay. 18 av gamla medier. Aha, 3 varv gamla soft. Mhm. Oj. Och nu är Larsson snart inom DRS på Vithjälmen också. Ja, nu går Vithjälmen för omkörningen och täcker in den. Ja, det var ingen... 54% vänster fram. Ja, det kan bli tajt ändå för dig. Vad fan, det är halva. Ja, men när du har 70% så är det ju chansen för punka. Ja, det är klart. Säg 5 varv. Ja. Ja. Kolla vad det är i slutet på det här varvet. Då kan du ju se hur mycket det går upp. Och nu har jag dirty air också. Det är ju fantastiskt. Oj, oj, vilken lång kurva jag tror. Fan, jag är 10. Det kommer aldrig hålla. Han som är fan Vithjälmen, 5,3 bakom. Han var guld, Lukas, att du höll han så länge. Ja, det gjorde jag mest för min egen skull, hoppas på att komma framför honom. Eller, nej, vi kan säga att det var för din skull, såklart. Ja, och dirty air i Loffield, aj. Det var ingenting att drömma om, jag kan säga. Nej, typ. Förstår. Jag kan dock hänga på Vithjälmen här, så jag kanske kan ta mig om igen. Det är bra. Nej, nu bommar jag helt. Jag behöver 6 sekunder. Jag behöver 6-10 till Vithjälmen. Helvete. Åh, där gjorde jag ett jävla misstag. Och det löste sig ändå. Alltså. Jag tänkte att jag skulle försöka skrämma honom lite och titta på utsidan på honom genom klapp. Ja. Men så kommer jag för långt. Så länge du fightas med honom, då är jag honom. Jag försöker. Inte släppa fram Larsson sen. Nej då, Larsson är bakom mig fortfarande. Det är bra det. Men Larsson har 5 sekunder också, bara tror jag. Ja, men det är bra. Åh, jag får sådana släpp hela tiden. Det är jag rejsar inte mot de här, jag rejsar mot mig själv. 58% här nu. Mm. Åh, jag vill förbi Vithjälmen så jävla mycket. Åh, där är jag nära på att klippa honom. Han gick jättelångsamt genom Loffield. Nej. Jag klarar mig.
Fortfarande Larsson bakom mig. Och jag tar det kapp ner mot Kops. Det här är dumt ställe att komma ikapp på. Ja. Jag var tvungen att tvärnita in i Kops. Hade jag inte gjort det så hade jag klippt honom. Blinkar hans lampa där? Nej. Jag tror att han ligger och sparar snarare. Ja, jag har också gjort det. Det gör inte jag. Det kan jag säga. Larsson är fast bakom här nu. För bara för att han är på snabbare däck kommer inte ge någonting till honom. Det ska han inte tro. Den lilla grisen. Nej, nej, nej. Åh, jävlar. Aj, och nu är det ju slisk. Jag ska säga fram också. Han är också så medium. Mm, han är nog lite fräschare medium än mig. Jag skulle tippa att han gick in var 10 ungefär. Ja, det gjorde han gjort. Fast han... Nej, han startade inte på medium, just det. Jag fick för mig att han startade på medium, men jag kommer på att han inte gjorde det. Du ramlas framför mig. Oj, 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 oj. Jag gör ju personbästa tider fortfarande. Du gör det. En och en halv tiondel upp på min egen tid i sektor 1 nu. Så ja. Ja, jag fuckar upp ordentligt för Larsson här. Du gör det, ja. Jag har så gott. Jag kommer knappa i kapp på Raukas. Ja. Ska se, Heron kommer i kapp mig och Larsson också. Men han är också bestraffning, så. Jag har 2,6 sekunder nu till alldeles. 63%. Är det någon chans på den här? Nu är det bara att köra. Ja. Det kan vara lite dåligt grepp, men det är ju bara att jobba. Jag har aldrig kört funka. Oh, nej, det borde du inte göra. Du är ofokuserad. Ja, så kom igen nu, Lukas. Du kan ta dig förbi den jävla hasbilen. Ingen mer varning nu. Fan, har jag rökt. Nu då, Lukas. Ner mot Kops. 65%. Ja, du borde nog kunna klara dig. Åh, jag fick sån bra run genom Kops. Nu blinkar hans lampa. Ja, vi är så nära på att smälla ihop nu. Åh, där får jag ett massivt släpp. Aj, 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 det var inte bra. Jag låg för nära. Helvete. Så. Nu tittade Larsson på omkörning här. Han kommer inte förbi. Än. Han har 8 sekunder nu. Det är bra. Hatar någon som 8. Hoppa. Jag kan lova dig att Larsson inte är glad på mig idag, så. Nej, det kan jag tro. Ja, det. Jag har hållit upp honom nu sen han kom ikapp. Och nu kommer Heron ikapp bakom dem också. Eller bakom Larsson. Avgör. Och jag har ingen DRS. Fuck! Ja, nu tappar jag Larsson här, tror jag. Jag satsar all DRS och fuel nu. Han försöker genom mot Loffit. Jag håller in sidan. Om jag klarar detta, det vore... Åh, jag klarar det! Jag klarar det, för fan vad bra! Ett varv till, 68%. Åh, jag gör så bra jobb. Och nu ger de förbi Larsson. Uh-oh. Jag sitter på sista poängplats faktiskt. Ja, du klarar ju vithjälmen också. Ja. Helvete, nu tar de mig.
på innen. Eller kan jag svara på uten? Aj, aj, så. Fan vad jag kör. Aj, aj. Jag har totalt minimerat misstagen här på sista varven. Men nu kommer de ta mig båda två tror jag på raka. Ja, fast jag får en bra utgång. Jag kanske klarar den här rakan också. Ja, det gör jag fan. Wow. Jag var 49% och jag har kört 15 var på dem här. Ja, det var vad jag sa. Oj, nu tar han mig ner mot Mögelsen Beckett här. Kom igen, nu är vi nere slut. Åh, jag bommar ju helt genom Mögelsen Beckett här nu. Där, ja. Ja, den är jag fan nöjd med. Jävla purple ale alltså. Nej, det där var inte bra. Det där var inte bra, fan. Men ja. Jag hjälpte dig lite i alla fall. Nej, jag är missnöjd på min behandling. Men jag vet inte, det kanske är för vanligt. Jag ska stänga av min stream här nu. Jag hade pacen i början, men jag